Välkomna allihopa till en ny video på den här kanalen. Idag ska vi köra futt. Och vi vet ju alla det, eftersom vi kommer i slutet utav FIFA 20 så är ju FIFA Ultimate Team inte lika kul. Alla har ju så himla bra lag just nu och det är bara massa jobbiga människor som har så starka spelare som har så mycket pace. Men vi ska se dagens challenge. Vi ska se om vi klarar av och spela med Sveriges landslag. Jag har faktiskt bra spelare så ni ska strax få se det. Vi ska se om vi kan spela med Sveriges landslag och se om vi kan vinna en FIFA Ultimate Team match. Jag är på division 7. Så det är inte att jag är jättebra eller något sånt. Men jag hoppas att vi ska kunna lösa det här. Och här har ni se det laget som jag ställer upp. Vi har 4-2-3-1 och vi har Zlatan där på 90. Och vi har precis köpt Henrik Larsson där på 86. Det är mitt första legendkort. Och taktiken är att jag satte två CDM. Ni ser där Pontus Wernbloom och jag vet inte vad han här heter. Johansson. Båda är väldigt bra som försvarare. Alltså kan man säga som CDM-försvarare. Sen i andra halvlek tänker jag att jag sätter in Ekdal. Så ska han vara mer som en playmaker eftersom han har så dålig pace. Han ligger ju på typ 49, han promenerar på planen. Så jag tänker jag sätter in honom i andra halvlek. Så kanske han kan styra och ställa med sin fina finesseri som han kan spela med sina fötter och så. Men inte i första halvlek. Nu tänker jag att vi försvarar i första halvlek. Så får vi se om toppen där klarar av att göra något mål. Men det är inte vad jag förväntar mig. Det är liksom dagens plan. Vi hoppas att motståndaren har ett dåligt lag. Och det är faktiskt inte ett bra lag. Så vi kanske har chans att vinna mot det här USV Plainfield. Han är femstjärnigt lag med 79 i kemi. Så han har inte alls ett bra lag. Men han har en svensk tränare där. Vilken förrädare. Kanske Zlatan kan sätta. Nej men hur? Ja, öppet mål. Men hur? Hans målvakt har gjort två bra räddningar. Oschberg med hörnan. Kom igen! Var är bollen? Jag ser ju inte den. Uff. Där. Enkelt. Come on! Nej! Hans mål. Vad har varit den bästa spelaren på plan just nu? Finne Zlatan! Alltså, hans mål. Jag pallar inte med honom. Hur kan vi inte göra mål? Bomba in den! Det är helt otroligt. Bortre, vi söker! Sverige gör mål! 1-0! Och det är klart att det är Zlatan som är på bollen! Äntligen spräckte vi nollan. Det känns som vi dominerar hela matchen med hans målvakt. Höll deras nolla ganska länge och Zlatan, jag vet inte om han nickade eller använde sitt ansikte. Kan vi lägga den till Durmaz kanske? Durmaz! Zlatan då! Jag sköt faktiskt med Durmaz så det var dåligt gjort av honom. Men så fort ballen kommer, alltså bara den nödda Zlatan så pop in i mål. Och den nickar in den igen. Ostoppbar, oj oj, vi behöver lite mer motstånd. Jag har haft så mycket problem när jag spelat Division Rivals. Men tydligen inte idag. Åh, han vill använda pace här. Men du har Augustinsson och så nickar vi där bort. Ja, det är fint där. Enkelt. 3-0. Ja, bra. Det var ingen offside. Zlatan med ett hattrick. In i kameran. Kolla där. Sveriges mest... Vad säger man? Fotbollsspelaren som har gjort mest mål för svenska landslaget. Visar varför det är så. Bra, Forsberg. Hallå! Fult spelat. Ni kan inte hantera svenska landslaget just nu. Vi spelar riktigt, riktigt bra. Hej då, gå härifrån. Rött kort borde det vara. Ta fram det. Vad ska du göra? Gå härifrån. Senare dit var Van Dijk. Blir det straff eller är det frispark? Det är precis utanför. Jag trodde det gick in. Skjut Wernbloom! Snap! Det var det snyggaste målet idag! Det där måste vi kolla på repris på. Vilket skott Wernbloom! Varför spelar vi så bra helt plötsligt? Kolla, alltså kolla in det här. Boom! Riktigt snyggt mål! Den kommer till Durmaz.
söker... Oh, såklart vi söker Ibra med Bissan där. Men vi ser Larsson. Men vi får ingen... Jo, nu får vi ett slag! Oh my days, vilket dåligt skott. Ut där! Åh, oh, vi har Henrik Larsson! Henrik Larsson! Henrik Larsson! Vad sysslar jag med? Så dåligt, jag sprang där. Helt dåligt. Inlågt! Och det är Zlatan så nära alltså. Där då! Ja. Ska vi gå på ett vänsterskott? Henrik Larsson! Oh! De har det svårt nu, alltså de har också ett rött kort, det ska vi tänka på också. Jag vet inte ens om han har kommit på det. Han kanske har glömt det helt. Tycker vi ska ha lite kul här, vi sätter in Ekdal faktiskt. Och så det är Larsson igen! Oh, alltså jag vet inte ens, det är inte typ kul. Eller det är klart det är kul, men it's too easy. Ekdal, han är typ som svenska Toni Kroos, kan inte springa. Åh, kolla! Ah, oh, it's too easy, I'm sorry. Vi behöver lite mer svårare motstånd just nu. Jag måste väl säga, alltså, jag tyckte den här matchen var lite väl lätt. Så, jag tycker vi ska köra en till. Jag menar, kolla de här statsen. Det är synd om honom. Oh my days, vilket lag vi möter nu! Jag tänkte vi skulle köra en match till, men kolla in det här laget! Come on! Nej! Så dålig! Vår första chans. Om det var Zlatan hade gått in. Ah! Bra försvarat, men det är ingen som är på den. Mycket... Nej! Alltså, den försvararen bara stod still där. Såg ni eller? Och Zlatan är skadad. Oh my actual day sick. Kan det bli värre? Vi skulle ha kul. Det här är inte roligt. Det är för mycket att hoppas på. Come on! Ett mål, kom igen! Han har sån tur! Den här killen har sån tur bara. Skadad min bästa spelare. Aj, aj, aj. Ah, nej, det är inte sant! Yes, den går ut! Den går ut! Bra räddning. Oh my days, vilken räddning av målvakten. Han har för mycket tryck alltså. Bollen är bara hela tiden på hörna. Det verkar som Zlatan har kanske läkt. Åh, nej, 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 nej. Bra räddning igen, målvakt. Åh, come on! Det är så otroligt nära. Jag är så fokuserad nu till skillnad från den första matchen. Åh, god. Sluta filma. Han kommer göra någon kort. Jag lovar han kommer passa. Han kommer inte skjuta in på mål. Jag visste det alltså. Alltså vi klarar oss återigen. Rensa. Bra målvakt. Alltså. Du kan inte rensa så där. Gå härifrån. Turmål igen. Nej, du kan inte lägga den sådär. Det var till Zlatan. Jag tror vi byter Larsson och Durmaz till fel fot. Då kan de göra... Ska de bryta in och skjuta om det skulle behövas. Jag vet inte om det kommer göra susen, men vi måste göra någonting. Come on, Zlatan! Ah, come on, Zlatan. Du är vår bästa chans. Det är liksom inga försvarare här. Jag vet inte varför. Och den försvaras bra. Kom igen. Där då. Bra. Öppnat upp där. Jag vet inte hur vi gick in. Ah, vänta in den. Det är sant. Det är sant. Hur kan man vara så fattig? Ah, vi är tillbaka till det här svenska landslaget. Ja, ah, det var roligare första matchen. Jag skojar bara. Ja, snälla Zlatan, snälla. Kom.
mål! Vi behöver ett mål till. Vi behöver ett enda mål till. Kom igen, vi måste spela lika. Han måste bli stressad. När han blir stressad, då gör han misstag. Kolla i målet här. Mycket bra finishing. Kom igen nu, visa att du är en man. Slå oss, fair and square. Åh nej, jag har inga CDMs kvar. Åh nej, nej, nej. Ja, vi bryter. Åh, my days, han var nära på att göra mål. Det hade varit väldigt tråkigt om han hade gjort mål där. Ja, jag tyckte att vi stod rätt. Kanske inte alls vi gjorde. Ah, få till ett megaskott, men det är bra räddning. Ah, kan vi få bollen? Vi har inte fått någonting. Det kan inte studsa så, det kan inte studsa så. Den får ju inte studsa så. Vadå, har man bättre spelare så studsar bollen mer till en person? Är det så det funkar? Vilket pisspel, det är vad det är. Han sköt typ 3 skott eller någonting och så studsar bollen varenda gång till honom tills han var förbi alla mina spelare. Ah, det här är inte bra, kom igen nu, jag vet inte, jag har Lindelöf, okej. Okay. Målvakten räddar ännu en gång. Alltså det är så falskt spel. Det spelar ingen roll om du, vad det är för fotbollsspelare, om du har 50 i rating. När man bryter bollen så kan man följa upp den faktiskt. De är inte monster att det inte går. Jag vet inte vem det här är. Ja, det är Zlatan, han är snabb. Jag fake shotta. Vad var det för fake shot? Han gick förbi bollen. Alltså, varenda boll han skjuter, det studsar till honom. Varenda grej jag gör, det går till honom också. Allt går till honom. Varifrån? Kanske Larsson kan springa? Ja! Alltså det gick inte. Det är över. Han har fått massa turmål. Titta, jag kan, alltså, hur är det? Alltså det här spelet är så falskt. Det är så falskt. Det spelar ingen roll, jag säger ju det. Han borde ju kunna fortsätta bollen om man väl bryter den. Titta inte där. Jag tycker inte alls att jag spelar dåligt denna matchen. Även om jag inte är liksom pro på FIFA. Nej men som sagt, jag tycker inte att jag spelar dåligt. Jag tycker bara att han hade så mycket tur. Han förtjänar ju inte den turen. Om någon ska ha tur så är det jag. Gå ifrån! Såg ni den här tacklingen? Gå ifrån. I quit. Pallar inte. Det var inte så här den här episoden skulle se ut. Kolla, jag vägrar trycka också. Alltså jag hatar sådana här personer. Oh, alltså jag vill, om jag ser det, jag hade sviskat dig i huvudet direkt. Alltså det här laget, vi är fortfarande på division 7. Vi kunde tyvärr inte göra så mycket mot den här killen. Vi var chanslösa. Vi var verkligen chanslösa, helt enkelt. Men jag hoppas ändå ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like. Det hjälper kanalen, det hjälper mig att förstå att ni också tycker om dessa typer av videos. Så kommer jag kunna fortsätta med dem, självklart. Skriv gärna en kommentar om ni vill se mer footvideos eller mer av Sveriges landslag. Och så ja, så hoppas jag att vi syns i nästa episod. Ha det gött allihopa.